märkte säkert att vi väldigt krystat försökte lösa de tekniska problemen. Det är nämligen så att Lasse som finns uppe, Lasse Fredriksson som finns uppe i NGK-tornet och sköter hela speakersnacket där uppifrån när det gäller aktiviteterna på utställningsområdet. Han hade också kontrollen över musiken, men vad vi inte riktigt hade full koll på var ju att det är separata högtalarsystem. Så det kristade försöket bestod i att Lasse höll upp sin mobiltelefon där uppe på NGK-tornet